Isa visar oss runt. Åh, vad bra. Jag sätter ner sakerna här så att det blir bra. Och ja, nu är det bara att leta lite efter några nya vänner. Ja, eller så kan ni leka med varandra också. Det går ju bra. Åh, okej. Okay. Mm. Är det okej om ni inte får leka med varandra? Jag vill gärna leka lite med Isa innan vi skiljs åt. Ja, visst, det är okej. Jag och Melvin kan hitta på någonting, eller hur? Mm. Bra, tack. Skulle vi gå och visa den där saken? Ja, kom. Åh, just det. Långsamt. Tack, Milo. Ja, vad ska vi göra? Vet inte riktigt. Någonting. Åh, vad jag är långt upp. Jag vet, visst är det kul. Det här är vår hemliga koja. Bara vår. Ja. Åh, gud, får vi plats båda två? Ja. Vad ska jag göra? Så, nu är jag tillbaka. Hur går det för dig, Max? Hittar du något att göra? Inte riktigt. Jo, det är så här. Kan du kanske komma upp lite snabbt då? Och prata med rektorn igen? Vi behöver bara prata om en grej. Och sen kan... Ja, prata om en grej. För jag slutar ju snart och då kan inte jag vara mer. Okej, men hur kommer vi göra på natten och sånt? Det är precis det vi ska prata om. Så vi kan lämna de här sakerna. Jag tror ingen snor dem. Så hoppa upp här. Okej. Okej, så här gör vi. Melvin? Ja. Du kanske är upptagen. Lite. Jo, vi ska gå och prata med rektorn. Det skulle vara bra om du följde med. Måste göra det nu. Både jag och rektorn slutar snart. Eller ja, i alla fall jag. Så att det är nog bäst att du gör det. Okej. Men jag kommer hämta dig snart. 5 minuter. Okej. Ni kan ju leka sen efteråt också en stund. Om inte han ska hem. Okej. Nu fortsätter vi åka. Ja. Kom nu. Okej, så här är det alltså, killar. Det finns ett ställe som heter Trädsikten. Och om polishelikoptrar eller sånt är ute och letar efter folk som de är efter er till exempel. Så är det väldigt bra att vara i siktträdet. För att då vet de vad det är. De brukar alltid kolla vid siktträdet. Och eftersom de letar efter er så kan det vara väldigt bra om ni sitter i siktträdet. Och eftersom vi båda snart slutar som det är eftermiddag nu så kan ju inte ni vara här på skolan. Så då så kom vi på att ni kan vara vid siktträdet istället och vänta på att polishelikopterna kommer. Vi har en dator som vi kollar på var alla polishelikopterar är eftersom de håller utkik efter er. Och vi har ju ringt in till dem och sagt var ni är. Att ni väntar vid siktträdet. Och ja, de sa att de skulle försöka snabba sig så mycket de kunde och leta efter vad siktträdet är. Okej. Så ni borde komma hem snart, när som helst. Om ni går till siktträdet och så tar ni med er de här. Det här är såna här grejer som är väldigt bra. Om det till exempel är mörkt eller om ni är i mörkret. För det kan ju hända att, vi vet inte riktigt när de kommer. Men ifall det börjar bli lite mörkt ute så kan det vara väldigt bra att ha såna här. För då gör man så här, då klickar man på dem så här. Och då lyser de så här. Ser ni? Ja. Båda lyser så här. Och sen kan man också hastigheten, hur mycket man vill att de ska lysa. Man kan göra lite mindre om man vill. Och lite ännu mindre. Och man kan liksom bestämma själv eller ingenting. Så jag tycker det är väldigt bra om ni tar med er de här såklart. Ifall det kan hända att det blir mörkt. Och om inte någon polishelikopter eller något har kommit upp och hämtat er så kommer helt enkelt vi imorgon kolla till. Du sa du? Ja, precis. Jag kommer kolla till. Ja, så att ni har... Om ni är kvar så får ni vara här på skolan istället. Förstår ni? Vi tror det. Hur låter det? Det låter som en väldigt bra idé faktiskt. Jag hoppas vi kommer hem snart. Ja, jag hoppas verkligen ni kommer hem. Det är inte alls kul att vara vilse så här. Och era föräldrar måste verkligen vara oroliga för er. Men nu vet ni i alla fall vad ni ska göra. Ja, det är nog bäst att ni börjar ge er dit nu. Ja, men får man ta med en kompis kanske? Redan nya vänner. Okej, så här är det. Ni ser det här jättestora trädet här. Mm. Högst upp ser ni att det finns som en bricka. Ser ni den? Ja. Ja. Och den tänkte jag att ni skulle få klättra upp till. Klättra?
Ja, jag kan ju ta er upp dit om ni vill. Men jag tänkte att det kanske skulle vara lite roligare för er att göra någonting också. För ni kommer ju kanske, jag vet inte hur länge ni kommer sitta där uppe sen. Okej, jag älskar att klättra så att det är ingen fara. Bra, skulle ni kunna göra det själva? Eller vill ni att jag pussar upp er dit? Nej, det är lugnt. Kan inte vi följa med, snälla fröken? Vill ni verkligen det? Ja! Ja, jag vet inte. Men snälla, det blir som ett äventyr. Ja, vi är ju redan på ett äventyr. Då kan väl våra kompisar få följa med. Vill ni det då? Ja, jag vill jättegärna. Ja, ja. Okej, ja, som ni vill. Men ni får inte vara hemma för sent av föräldrar så att inte de blir oroliga också. Att inte ni går vilse. Nej då. Man hittar alltid hem på något sätt. Ja, det hoppas jag. Ja, visst. Ni får väl följa med. Ja, gud vad kul. Då kan man klättra allihopa. Ja, fast... Vänta, jag kan ju inte klättra. Mitt ben. Men just det, herregud, hur kunde jag glömma det? Men självklart att du får hoppa upp här, Melvin. Åh, vad synd, för jag hade faktiskt velat klättra. Ja, kom, gud vad dum jag som inte tänkte på det. Ja, jag skjutsar upp dit. Och resten av sakerna tar jag också upp till er sen. Så att de kommer vara där uppe när ni kommer. Okej, det är bara att börja klättra, hörni. Jag kommer med lite filtar sen också. Kom. Då... Det gick snabbt. Ja, det gick väldigt snabbt. Hade du kunnat göra det med alla, men jag tänkte att de andra kanske också ville klättra. Ja, precis som jag. Jag förstår. Men ja, jag kommer med lite saker också. Mm, tack. Okej, hur ska man börja klättra då? Jag kan visa, vi björnar är väldigt bra på att klättra. Och det är faktiskt vi sniglar också. Ja. Okej, hur gör man då? Det är bara att klättra, som ni alltid brukar göra, bara att det är ett väldigt stort träd. Jag kan visa dig, Max. Tack. Så kan du gå med Isa. Ja. Det kommer nog ta lite längre tid, men... Kommer inte ihåg vad vi sa? Just det. Förlåt, Isa. Alltså, det var inte meningen att säga det där. Mm. Alltså, förlåt, på riktigt. Men alltså, när mina kompisar är sånt så måste jag på något sätt hänga på för att... Annars kanske de kommer hålla mig utanför. Fattar du? Mm, jag tror det. Jag lovar att säga till nästa gång när de retas med dig, okej? Ja, bra. Ja, nu kan vi börja klättra då, Max, eller? Och jag kan inte dig, Milo. Ja, jag vet ju redan. Ja, jag tror ni båda vet. Men jag börjar. Mm. Då kommer jag efter. Så, här kommer jag med lite filtar och kuddar. Oj, här var de på. Ja, det kanske inte är så bra på dem nu. Det är inte så mörkt direkt. Nej, jag vet. Jag hade bara lite tråkigt. Ja, jag förstår. Det finns inte så mycket att göra här. Men du kan ju i alla fall passa på att kolla på den vackra utsikten. Ja, och heja på Max och dina kompisar att de ska klättra upp. Mm, ja. Och så kan ni göra ordning här lite fint innan de kommer. Okej. Så det blir som en liten trädkoja. Jag har alltid önskat att bo i en trädkoja. Ja, vad bra. Då kan ni göra det lite nu. Jag kommer ner med de andra grejerna också. Mm. Hur går det? Det kommer nog ta lite tid, men det är väldigt kul. Ja, det är faktiskt väldigt kul. Speciellt med det fina sällskapet. Ja, jag är van. Jag har nog aldrig klättrat så här högt upp förut. Nej, inte jag heller. Är det långt kvar, Isa? Jag ser inte. Jo, det är ganska långt kvar. Men inte så. Vi har ju kommit mer än halvvägs i alla fall. Gud vad skönt. Jag är lite rädd att jag ska ramla ner. Och ingen fara. Fröken står precis där nere. Så hon skulle nog förhoppningsvis hinna ta emot dig. Jag hoppas det. Wow, äntligen framme. Melvin. Hej Max, välkommen till min trädkoja. Men vad har du gjort? En trädkoja. Äntligen framme. Gud vad kul det var. Det kommer nog ta lite längre tid för Isa. Det är väl det är okej att det tar lite tid. Ja. Här kommer fröken. Så, hej hörni. Jag hoppas att det räcker med den maten ni har. Jag tänkte bara säga att jag kommer hit och hämtar lite frukost åt er sen. Tack så mycket. Ja, det är klart. Men vad fint ni har gjort. Ska du visa dem runt då, Melvin? Ja. Här är min trädkoja. Eller vår, faktiskt. Och de här lyserna är väldigt bra att ha vid träden. Det var fröken som hjälpte mig att sätta upp dem. Och ja, de är väldigt bra att ha om
så att helikoptrarna kan se om de kommer och så. För då lyser de ju väldigt mycket, så vi får sätta på dem på natten. Nästan som en nattlampa. Ja, faktiskt. Och här är våra gosedjur som vår lilla lekhörna. Och jag har lite mattor och täcken. Och det där är ett solskydd. Åh, ett solskydd? Och gjort av en handduk? Ja. Vad smart. Ja, verkligen. Du är så... Du kommer på så bra idéer, Melvin. Ja, men det var jag som inredde det här. Det var väldigt fint inrett. Ja, verkligen jättefint. Hörrni, jag måste faktiskt gå nu. Måste du? Ja, klockan är 5. Jag slutar jobbet för en timme sen egentligen. Åh, okej, vi förstår. Men... Ja, du får ju vara kvar här om du vill. Eller vill du att jag tar ner dig? Jag tror jag är kvar. Du är kvar? Ja, liten stund. Ja, men klättrar du ner själv då, eller hur ska vi göra? Jag klättrar ner själv. Okej, var inte hemma för sent bara, så inte era föräldrar blir oroliga. Så inte det är samma sak för dig som den är för trillingarna. Ja, Isa och Milo kommer väl också snart. Så att, ja. Mm. Men hej då hörni, lycka till, det kommer gå jättebra. Jag kommer imorgon om ingen annan helikopter så kommer. Ni behöver absolut inte vara rädda, det kommer gå jättebra, jag lovar. Jag förstår om ni är rädda, men försök inte vara det, ni är jättemodiga, okej? Okay? Okej. Okay. Ja, hej då hörni, jag måste gå nu. Wow, nu är vi ännu högre upp. Ja, jag vet. Visst är det kul? Ja, verkligen. Haha, vi vann! Va? Åh, de har klättrat ännu högre upp än oss. Vi kom högre ner. Wow. Mm, jag tror det är dags att klättra ner nu för att jag måste hem. Åh, okej, vad synd. Men såklart att du måste hem. Ja... Men jag ska bara gå ner och säga hej då till Melvin också. Ja, jag tror jag följer med. Det är lite tråkigt för Melvin att vara där helt själv. Ja, verkligen. Hej. Hej. Vad gör du? Ingenting. Jag har väldigt tråkigt här. Jag förstår. Men jag tänkte bara säga hej då. Och hej då. Jag kanske kommer hit imorgon. Om ni fortfarande är kvar. Ja, hoppas att vi inte är det. Ja, hej då Melvin. Hej då. Jag kommer sakna dig om vi inte ses igen. Jag kommer sakna dig. Det var kul att vi bäckte en liten stund. Mm. Hej då. Hej då. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Det är så tråkigt här. Jag längtar bara tills vi kommer hem. Åh, jag med. Jag saknar verkligen alla nu. Mamma, pappa och Lisa. Alla. Till och med Karin. Karin, men varför gör du det? Strunt samma. Jag vet inte. Det skulle faktiskt vara ganska kul om hon var här nu, eller hur? Ja, faktiskt. På något sätt. Hon är så rolig. Hon säger så roliga saker. Ja, jag vet, eller hur? Alltså Milo, ja. Det är nog bäst att jag börjar bege mig hem nu. Åh, okej. Okay. Vi får se om vi kanske ses imorgon. Annars vet jag inte om vi kommer ses. Ja. Alltså, vad är det? Nej, inget. Inget. Eller, alltså, det är bara... Jag vill ju gärna vara med dig. Alltså, det är så kul att vara med dig och lärt känna dig. Och nu vi blir så bra kompisar så ska vi bara... Alltså, aldrig mer träffas. Jag är så glad att jag blivit kompis med dig också. Det är verkligen synd. Men, det finns inget vi kan göra. Jag vill ändå hem också på något sätt. Och jag vill inte vara kvar här med dig heller. Jag vill ju vara med min familj och allting och komma hem som vanligt. Ja, det är klart du ska komma hem. Jag önskar att jag kunde komma och hälsa på någon gång. Men jag har ingen mobil och jag kan inte ringa dig och det går ju liksom inte. Ja... Det är så synd. Mm, jag vet, det är det faktiskt. Hoppas vi syns någon gång igen. Kanske imorgon. Det är inte säkert att det blir sista gången idag. Nej, jag hoppas nästan på att vi inte behöver åka hem imorgon. Fast ändå hoppas jag såklart på det. Men hoppas inte på det bara för att jag vill vara med dig. Milo, du är så snäll. Jag måste verkligen gå nu innan mamma börjar bli orolig. Men ja, vi ses kanske då. Mm, hej då. Oj, jag visste inte att Isa och Milo var så bra vänner.
Nej, inte jag heller faktiskt. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Det börjar verkligen bli tråkigt här. Alltså, det är ju mysigt i trädkojan och så. Och att det är så varmt, men ändå tråkigt. Jag vill verkligen komma hem. Jag med. Hej då. Jag ska nog klättra ner snart jag också. Vi kan klättra ner tillsammans. Eller jag menar, bara en liten bit. Det tar ju lite längre tid kanske, men... Ja, visst, vi gör det. Hej då, Milo. Hej då, Elsa. Jag kan sitta och kolla på henne hela dagen. Milo. Jag visste inte att ni var så bra kompisar. Men det var vi. Men du längtar väl inte mer till att komma hem? Jo, men jag vill ju gärna vara med Isa också. Hoppas vi kommer hem snart. Det kanske är snart dags att tända lamporna. Det är inte så mörkt. Men så att de ser oss ännu bättre. Ja, kanske. Vad ska vi nu göra? Jag vet inte. Nu har vi suttit här jättelänge. I alla fall jag. Ja, du har ju suttit här säkert 3 timmar. Vi har ju klättrat runt. Det är så tråkigt. Ja. Vi borde nog spara resten av äpplena så vi har någon mat till imorgon. Om de bara kommer frukost. Eller så blir vi jättehungriga mitt i natten. Det är inte så kul. Nej. Jag önskar nästan att den här var större. Den är ju ganska stor. Ja, men nästan så liten som man ramlar ner. Vad ska vi göra, killar? Vet inte. Vänta, jag tyckte jag hörde något. Vadå, en helikopter? Vi kan ju lägga oss ner och kolla på helikopterna. Jag har redan legat ner så mycket, jag orkar inte ligga ner igen. Förresten, hur känns det i benet, Melvin? Det gör fortfarande lite ont, men det är helt okej. Bara om jag inte rör på det såklart, det är det som är mer än man inte ska göra. En ekorre. Va? Var? Där! Hej. Vad kollar ni på mig för? Hej. Vad heter du? Oj, hoppsan. Vad heter du? Hoppsan. Han verkar heta hoppsan. Va? Hoppsan? Man kan väl inte heta hoppsan heller? Hoppsan. Oj. Vad är det? Hoppsan igen. Oj. Heter du hoppsan? Hoppsan. Precis. Vad gör ni? Får man komma ner? Okej, men det finns ganska lite plats så att... Då, jag vet inte om det... gör inget, jag kan sitta här i trädet och prata med er annars. Han vill prata med oss. Vem han nu heter? Hoppsan. Vad mysigt ni har. Ja, ganska. Har ni suttit här länge eller? Vet inte. Det är så bra på klockan än. Ska jag berätta en historia? Historia? Det brukar morfar göra. Väldigt många historier härifrån. Jag kan berätta om du vill. Ja, gärna. Då kanske vi kan somna också. Inte för att historien är tråkig. Utan för att det är meningen att man ska somna av historier. Det är bara kul att berätta historier. Ni verkar väldigt ensamma. Fast ni har varandra, om ni fattar. Wow! Oj, hoppsan. Ja? Va? Du sa mitt namn? Nu säger han så igen! Nej, det var inget. Jag höll på att ramla bara. Jaha. Det är som att jag skulle säga, Max! inte riktigt kanske, men ja. Hur visste du vad jag hette? Jag hörde när ni pratade lite. Jag var uppe i trädet, jag bor ju här. Bor du i trädet? Gud vad coolt! Precis som vi gör just nu. Ja, precis. Men vill ni höra en historia? Ja, gärna! Vad ska jag berätta? Vad som helst, en historia. Jag kan berätta en historia om hur det här trädet kom till. Hur det här trädet kom till? Ja. Vet du det? Ja, du är väl inte så gammal? Men Melvin. Nej, men min farfar berättade den för mig och då tänkte jag att jag kunde berätta den för er. Men är din farfar lika gammal som det här trädet? Nej, men min farfars farfar berättade den för farfar och då berättade farfar den för mig. Jag hinner inte riktigt med där, men okej. Så, ja. Så din farfars farfar är så här gammal som trädet? Inte riktigt. Det var min farfars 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 farfar som berättade historien. Så är din farfars farfars farfar farfar så här gammal? Kan ni sluta nu? Kan ni bara berätta istället? Ja, precis. Börja berätta. Okej. Jo, allt började med att
Det var en gång en fågel som hände. Och där trädet. Jaha. Såg jag den? Ja, verkligen. Och ja, och det var så det gick till. Och sen så visste man att man kunde bo där och göra massa roliga saker. Det var som en hemlighet först att ingen visste om det. Det var jättekult. Är ni trötta? Nej, berätta mer snälla. Det är jättekul. Jag har ju redan berättat 5 historier. En till. Ja, jag har inget annat för mig så att visst. Vad nu? Jo, har ni hört den gyllene hinken? Gyllene hinken? Ja. Nej, aldrig. Har ni inte hört den? Nej. Men det är den populäraste någonsin. Jag trodde verkligen att ni hade hört den. Nej, det har vi faktiskt inte. Ja, det märks att ni inte bor just här i alla fall. För att alla i den här staden borde känna igen den historien. Men berätta, hur var det? Jo, den gyllene hinken. Och vi låtsas att det här är den gyllene hinken. Det är ju en grön hink som är helt vanlig. Men om vi låtsas det så sa de alltid att den gyllene hinken är mycket speciell. Och att den kunde förmedla. Ja, det var slut. Max! Melvin, vakna! Milo, vakna! Vakna! Vad är det? Va? Hoppsan, det är du. Helikoptrarna, de är här! Det är mitt i natten. Helikoptrarna är här! Va är de? Där uppe! Ja, de har skickat ner en sån där grej! Ni måste vakna! Melvin, Milo! Skynda er! Milo! Vakna! Vakna! Fort, vakna! Vi måste fortsätta så att de ser oss, så att det inte är för mörkt. Vi måste fortsätta röra oss. Okej, vakna, Melvin. Vad? Vakna. Vad gör vi? Gud. Hoppsan. Hoppsan? Ja, hej. Oj. Vad är det? Men vad ska vi göra? De har hissat ner ett sånt där rep. Vi ska ta tag i det och så flyger de upp ner, okej? Okay? Alla 3? Samtidigt? Nej, en och en. Vi börjar med dig, Max, okej? Okay? Okej. Okay. Okej, hur ska vi göra då? Vänta, jag hjälper dig. Tack. Men alla sakerna? De kommer ni förlora. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra med dem. Men det viktigaste är att ni kommer iväg. Skynda er. Jag har gjort det här förut. Det hjälper er. Tack. Hur gör man då? Okej. Jo, nu är det så här. Coolt. Sätt dig här. På den här. Mm.
Och sen ska du ha repet mellan dig. Precis så där. Och nu hissar du upp dig. Okej, håll i dig jättehårt nu. Mm. Hej då. Hej då. Oh, wow. Hej då, Max. Sen snart. Hej då. Oh, gud. Hur långt upp kommer vi egentligen? Vi måste komma jättelångt upp. Wow. Oh, lite läskigt ändå. Upp. Nästa på väg. Och är det min tur? Du kan köra om du vill. Lite svårt med ett brutna ben. Är du säker på att det kommer gå bra? Jag hoppas det. Men jag vill gärna ha med de här sakerna. Okej, men sakerna är faktiskt inte det viktigaste nu. Jag kan stänga av den här åt dig förresten. Eller nej, jag gör det om en stund. Ifall det skulle hända något. Okej. Men var lugn, det kommer gå bra, okej? Jag är inte nervös. Okej. Tack, hoppsan. Jag hjälper dig. Där kommer Melvin. Är min tur snart? Ja, de borde hissa upp den nu. Men varför gör de inte det? Hallå, nu börjar de åka ifrån. Va? Men hallå, jag ska ju också med. Vad ska vi göra? Ingen fara. Jag säger till dem. Hallå! Hallå, vi är där. Hallå! Hoppsan. Hoppsan. Hoppsan, var försvann du? Helikoptern kommer tillbaka. Jag lyckades få stopp på den. Tack så mycket, hoppsan. Jag blev så rädd. Ingen fara, nu är det lugnt. Är det okej? Det är okej. Det kommer gå bra, jag lovar. Du blir inte flygrädd? Nej då, det är bara kul att flyga. Jag blev bara så rädd. Jag förstår. Nu är det din tur att hoppa upp. Ja, tack så mycket för hjälpen. Och det var väl inget. Jag hjälper dig. Tack. Hoppsan. Oj, det verkar som du får åka upp och ner, men okej. Det är okej. Hej då. Hej då. Oj. Hej då, hoppsan. Hej då, Milo. Hej då. Hej då. Gud, vad kul det här. Hej då. Hjälp. Vad läskigt. Allt upp och ner. Gud. Det här känns så konstigt. Ja, jag kan inte fatta att jag är på väg hem nu. Jag fattar inte ens vad som hände. Nej, jag är så trött. Jag är med. Men jag kan ändå något minne av resan. Resan eller äventyret. Ja. Fast nu längtar jag bara hem till mamma och pappa och Lisa och... våra sängar. Våra sängar? Det hade jag nästan glömt. Vi ska ju sova i våra sängar. Vad skönt. Eller mamma och pappas. ja. Och undrar hur allt ser ut där hemma. Jag har nästan glömt bort. Hur kan ni glömma det, Max? Han skojar bara. Nej, jag har faktiskt nästan glömt. Nej. Ja, men... alla bilar och leksaker och skolan. Skolan? Ja, saknar du skolan? Alltså, faktiskt. Ja, i och för sig. Men det har varit lite skönt att inte vara i skolan. Kanske det bästa, men också det sämsta. För att jag saknar mina kompisar. Ja, jag är med. Jag också. Men Milo, var du fått den där klänipan ifrån? Ja, jag fick den av Isa. Isa? Ja. En klänipa? Ja, hon, alltså, vi hjälpte hon och hennes mamma att hänga tvätt. Och då så fick jag den här rosa av henne. Hon sa att det är hennes favoritklänipa och att hon ville ge den till mig så att jag skulle komma ihåg henne. Va? Gjorde hon? Ja, så då fick jag den. Visst är den fin? Ja, och den här vattenflaskan då? Vad är med den? Den har vi haft hela tiden. Ja, exakt. Vi har haft den hela tiden. Hela tiden? Hela äventyret, den har varit med oss vart vi än gått, eller hur? Ja, i och för sig. Den har ju varit med längst av alla, den är också speciell. Ja, det måste vi säga till mamma. Att det där är en speciell vattenflaska man har med sig på äventyr.
Ja, precis. Oh, polisen kommer. Va? Där. Oh. Okej, vad ska vi då göra? Vet inte. Hej. Hej. Jo, jag ville bara fråga om ni är okej och lite hur ni mår och så. Men ni har varit borta väldigt länge. Ja, vi mår väl bra. Ja, det är säkert. Ja. Okej. Jo, jag undrar bara. Vi ska strax... det kommer nog ta ungefär 2 timmar innan vi är framme. Tar det så lång tid med helikopter? Nej, kanske en och en halv ungefär. Men hur länge har vi gått om det tar så lång tid än? Ingen aning. Man ska gått flera timmar. Oh, jag visste inte att vi var så långt bort hemifrån. Ja, jag tror att mamma kommer bli väldigt glad att se er. Ja, vi har skickat ut massa polishelikoptrar och letat efter er och polisbilar och allt möjligt. Ingen lyckats hitta er, så er mamma har väntat nästan hela nätter. För att, ja, så hon väntar på er och blir nog väldigt glad att se er. Har hon väntat mitt i natten? På oss? När vi bara sovit. Det kommer bli bra. Hon kommer säkert bli jätteglad över att se er såklart. Hon har saknat er. Ja. Har mamma väntat hela natten på oss? Flera dagar. Och skippat jobbet. Åh, vad dumma vi är. Strunt samma. Det är ju inte vårt fel att vi tappar bort oss. Eller vems fel är det egentligen? Mitt kanske. Ditt. Det var ju jag som gjorde så att vi tappade bort oss. Va? På vilket sätt då? Jag har nästan glömt bort hur vi ens tappade bort oss. Jag sa ju att vi skulle se inte dumma isbacken eller snöbacken och åka. Just det, det har jag nästan redan glömt. Det var till och med snö då. Det måste ju varit kallare där vi var från början. Nu är det mycket, mycket varmare. Det är som att vi är i ett helt annat land. Mm, ja. Sen så fick jag mig lov att följa med och sen... Just det, jag vände ju. Gjorde du? Ja, för att jag ville ju leta var ni var. Det var ju så allt började. Jag ville ju bara leta efter er. Åh, jag kommer knappt ihåg när jag såg pappa sist. Det var ju jättelänge sedan. Åh, ja, det var länge sedan för mig också. Men pappa sa ju att vi inte... Alltså, jag fattade ingenting. Nej, det var en magisk trappa som ni trodde. Eller stege var det. Just det, som vi trodde var magisk. Vad dumma vi var. Hur kunde vi tro det? Jag vet inte. Det var ju inte bara jag som trodde det. Nej. Oh, vad gör vi på med? Det här är verkligen konstigt. Ja, verkligen. Och på grund av en stege så tappar vi bort oss. Fast jag tror inte det är ditt fel, Melvin. Va? Är det mitt fel? För att jag ser det där med stegen? Nej, det är inte ditt fel heller. Men vem är det då? Det är inte ditt fel. Det är ingens fel. Ingens fel? Vi bara tappar bort oss. Och, ja. Ja. 5 dagar har vi varit borta nu. Hur kunde vi klara det? Vet inte. Så, då är det dags att kliva av. Så har jag. Okej, bra hörni. Jag följer ner. Ja, jag stannar här. Mamma! Hon har väntat väldigt länge på att helikoptern ska komma. Så att jag vet inte om hon tror att ni är här. Mamma! Vänta, nu får ni lugna ner er. Mamma! Vänta på mig! Aj, jag kan inte gå. Jag hjälper dig. Aj, aj. Va? Men va? Max, Milou! Mamma! Där är ni ju! Var har ni varit? Så snart är vi framme. Max, där är ni ju! Mamma! Åh, gud! Mamma! Ja, vi hittar dem. Vad bra! Ja, jag ska nog gå. Mina älsklingar, gud vad jag saknat er. Mamma, varför gråter du? Vi är ju här nu.
Nej, förlåt. Jag blir så glad. Mm. Vi också. Vi har saknat dig jättemycket. Mm, verkligen. Oh, men Melvin, vad hände med ditt ben? Alltså, jag klättrade på en klättersändning och så bröt jag det. Men älskling. Jag vet. Men har ni varit på sjukhuset? Ja, det har vi. Jag och Max var där, men gick därifrån en par efter någon dag. Vi rymde. Alltså, vi ville leta efter Milo, för vi tappade bort varandra. Men hörni, herregud, det har hänt jättemycket ju. Oh, herregud, jag har varit så orolig. Gud, vad skönt att ni är tillbaka. Åh, men mamma, varför är du på mitt halsband? Jag har saknat er så mycket, så jag var bara tvungen att ta på det här. Förlåt, Max, du kan få tillbaka det. Det gör inget. Men förlåt att vi rymde, eller inte rymde, att vi gick vilse. Men herregud, ni behöver inte förlåta mig. Det är inte ert fel. Det är klart att det råkar hända ibland. Herregud. Hur är det med er allihopa? Hur mår ni? Hur har allt gått? Det är en lång historia. Okej. Ja, du får gärna berätta den. Var är pappa? Ja, jag vill träffa pappa. Han är hemma och sover med Lisa. Det är nog bäst att vi åker hem nu. Klockan är redan 11. Så ni borde gå och lägga er. Vi vill inte stå här hela natten heller. Nej. Jag måste bara gå till polisen och tacka för deras jobb och allt. Och prata lite med dem. Men sen åker vi, okej? Okay? Mm, visst. Åh, jag är så trött. Ja, gud vad jag saknade det. Kom, jag kommer strax. Vad skönt att träffa mamma igen. Ja, verkligen. Det var så länge sedan. Mammas väska. Mammas doft. Mammas kramar. Nu kommer jag, hörni. Herregud. Gud. Så, men var ni inte rädda? Ni var ju helt ensamma. Och hur sov ni? Var sov ni? Hur fick ni mat? Och hur hamnade ni så långt bort? Alltså, det är en lång historia. Okej. Det gör inget. Det var inte så farligt. Alltså jag menar, vi hade ju ändå ganska kul att hitta nya vänner och så. Ja, det var som ett riktigt äventyr. Ett äventyr? Ja, faktiskt. Fast inte så roligt äventyr. Speciellt när jag bröt benet. Mm. Ja, det verkar hänt väldigt många saker. Men vi sov på ett blad, vi åt mat, vi hittade en 100-lapp, eller en 1000-lapp till och med. Mm. Och vi köpte massa mat. Jag har typ aldrig handlat så mycket genom mitt liv. Nej, inte jag heller. Och verkligen inte jag. Och sen gick vi vilse flera gånger. Men det har inte bara hänt så jobbiga saker och hemska och dumma. Det har ju hänt ganska bra saker också, eller hur? Mm, ja, faktiskt. Det mesta av det som har hänt har varit ganska bra. Mm, och det har varit ändå ganska kul att bara vara med varandra. Fast det är ännu roligare att vara hela familjen. Men ni har haft kul när ni var vilse? Alltså, faktiskt. Eller kommer ni ihåg? Hoppsan. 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 Okej, det där förstod jag inte. Men mer. Ja, vi hade picknick med Sanna. Det var faktiskt väldigt mysigt. Ja, och sen träffade vi massa nya vänner. Ja, och Isa. Isa? Ja, det är min nya bästis. Eller ja, hon och jag kan ju inte vara bästis längre. Men hon är en snigel och hennes mamma är också snigel. Och de går väldigt långsamt. Ja, och minns ni hur chockerade lärarna blev när vi sa att vi bor i ett hus? Ja, hela klassen blev chockerad. Klassen? Har ni gått i skolan? Nej, men hörni, det här måste ni ha drömt. Nej, på riktigt, det var ett riktigt äventyr. Ja, verkligen. Åh, vi har varit med om så mycket roliga saker. Alltså, verkligen. Jätteroliga. Mm, verkligen. But it's so hard to get to you. 'Cause when you see the sun, I see the moon. Buckets of water, millions of clouds, miles of road just to get where you are. Oh, I wish it wasn't so far. Thousands of dollars
just to be near. Count the stars of you being here. Oh, I wish it wasn't so hard. Maybe one day we can break the distance. Without a screen cutting through, buckets of water, millions of clouds, miles of road just to get where you are. Oh, I wish it wasn't so far. Thousands of dollars just to be near, countless thoughts of you being here. Oh, okej, killar. Nu måste vi verkligen gå hem. Ni får berätta mer imorgon. Pappa och Lisa. Okej. Åh, gud vad jag saknat er. Kom, mamma. Nu går vi. Ja, fast jag inte kan. Men Melvin, alltså, vi måste åka tillbaka till sjukhuset. Så där kan du inte gå. Nej, jag vet. Kom, jag bär dig. Kom, älskling.